Ja, då står vi nu här, Kristallengalan. Prisutdelningen har precis varit. Hedda Stiernstedt, bästa kvinnliga skådespelare. Vad ska man säga? Titta, sånt fint pris. Det är fantastiskt. Jag känner mig så stolt och glad. Har du hunnit smält in lite eller? Ja, jag vet inte riktigt än. Det är bara så glad och är så glad att serien också vann och att jag får fira tillsammans med mina kollegor. Ja. Så hur mycket betyder det här priset nu för dig då? Blir du för ännu mer motivation nu till att jobba hårdare? Ja, absolut. Jag tänkte bara fortsätta jobba och vara så glad över att folk verkar gilla det jag gör. Ett stort grattis. Och sen måste jag bara fråga dig, vad har du tittat på detta året? Vilka är dina favoritprogram? Om vi ska hylla alla duktiga program. Jag har inte hunnit titta jättemycket på TV. Jag har haft ett otroligt Netflix eller? År. Lite Netflix har jag tittat på, absolut. Jag började titta på en HBO-serien på senaste. Men jag ser fram emot att se Gråzon. Ja, spännande. Du får en supertrevlig kväll. Tack. Tack. Vänta, jag älskar Grotesco. Grotesco har jag sett skitmycket.